I vilken skog då? En vilken i skogen. Bland människor i skogen? Bor tomten där? Mm. Och då brukar människor hälsa på den där tomten. Jaha, brukar människor... Och då säger människorna hej. Säger de hej till tomten? Ja. Och säger tomten då? Goddag. Vad brukar tomten säga då? Goddag. Akta så du inte ramlar, Tim. Vad brukar tomten säga? Han brukar säga, finns det... Några snälla barn här. Ja, just det brukar han säga. Och så brukar han komma med julklappar. Men snart fyller ju du år, Tim. Så då kan man ju få presenter utan att tomten kommer. Tim, när fyller du år? När fyller du år, Tim? Ja. När fyller du då? Jag ska fylla tre och så en bil kanske. Ska du fylla 3 år? Ja. Ja. När gör du det då? Ja. Fyller du i maj? Nej. Nej. Fyller du i april? April. 8 april. Fyller du 8 april? Fyller du, hur många år fyller du då? 10 år. Nej. Fyller du 3 år. Fyller 3 år. Och mamma fyller en massa år. Och sen fyller Sofia 4 år.